Hej, välkommen till en liten film till som handlar om kursplanering.se, hur man kan använda den webbplatsen för att sköta sina kursplaneringar. I det här avsnittet tänkte jag prata om hur man kan lägga till resurser till sina kursavsnitt. Här har jag den kursen jag håller på att lägga upp just nu, min undervisningsgrupp Matte 2B, våren 2013. Och jag har här till exempel repetition från Matte 1B, som ett avsnitt jag kör här i tre lektioner. Om jag tar och öppnar det här avsnittet, jag tar det i en ny flik. Jag vill bara hålla den här synen här bakom för jag tänkte att det är bra. Då, rätt vad det är så får jag upp den här synen då. Här är mitt kursavsnitt där jag har skrivit lite beskrivning av vad som ingår och så i det här avsnittet. Jag kan lägga till en lista med resurser. Och de här uppdelade listor, för ofta har jag upptäckt så har man resurser av olika typer. Jag kanske har bokhänvisningar med genomgångar och sånt där. Och sen har jag en lista med uppgifter att jobba med. Ibland så har jag flera sådana. Jag har liksom uppvärmningsuppgifter, extra uppgifter och sånt där. Så jag tänker att det är vettigt att ha möjlighet att skapa sina egna typer av listor av resurser. Vi ska se här. Jag tar och klickar Add New Resource. List. Då får jag lägga till en hel lista med resurser. Jag måste ge den här listan ett namn. Jag kallar den här för genomgångar kanske. Här finns en ruta. Kryssar jag i den så kommer den här listan visas i veckosammanfattningen, i veckolistan för kursplaneringen. Jag tänker att det är bra i det här läget. Jag kan antingen här, när jag lägger till resurser, söka bland resurser som redan finns på webbplatsen. Eller om det inte finns redan det jag vill, så lägger jag till en ny resurs. Så ska vi se hur det blir då. Här, det är kanske en bokhänvisning jag har nu. Råkräkning genomgång. Det är en sida i boken som handlar om hur man kör plus minus gånger delat med bråkräkning. Här får jag välja vilken typ av referens det är. Och det här är en bokreferens jag har. Sen vilken referens vill jag ha, om jag vill skriva sida 12 kanske. Eller sida 21, varför inte. Sen kommer källa. Källa måste man lägga till för att veta lite grann varifrån det här kommer. Om det är någon annan som har en annan bok i sin mattekurs, så tänker jag att det här är inte så användbart för dem kanske. För de här resurserna blir tillgängliga för andra sen också. Men det är en helt annan historia. Och det här kan vi då kalla matematik 5000 för 2B. För den boken vi använder. Här kan jag lägga till en beskrivning för resursen. Liksom säga att här går de igenom hur man kör plus minus gånger delat med bråk. Kolla speciellt på det här med gemensamma nämnare eller något sånt. Om jag skulle vilja det. Eller så lämnar man bara tomt. Det tänker jag göra nu. Rulla ner en bit till. Så finns de här fälten vi har sett förut. Canonical course, som alltså är nationell kurs. Jag väljer matte och matte 2B. Det här är helt frivilligt. Det här hjälper andra att hitta och använda det du lägger in. Men det är helt frivilligt. Och sen keywords, säg bråkräkning. Kolla, det fanns redan så. Spara. Där. Och då har jag lagt till den här listan och jag har en resurs här i. Jag kan lägga till flera om jag vill. Kan jag klicka Create Resource igen. Kan vi lägga till någonting mer här. Säg negativa tal genomgång kanske. Och igen, det här får bli en bokresurs, bokreferens. Och det här är sida 23, jag vet inte. Och här nu på source, källa för den här resursen, kan jag börja skriva in ett ord som föreslår matematik 5000 för matte 2B. Jajamän, det är den jag vill ha. Scrolla ner en bit, lägger till igen matematik och matematik 2B. Det här skulle man kunna tänka sig användbart i andra kurser, men i och med att den här kursboken bara är till för matte 2B känns det rimligt att begränsa det till bara matte 2B. Ska vi se om negativa tal finns med. Det fanns det med som ett keyword redan. Då väljer jag den. Och sparar. Så här kan man lägga till resurser då. Så att de blir tillgängliga för eleverna.
Och vi ska se. Jag kommer göra ett exempel till på det här sen. Så, nu ska vi se. Här har vi avsnittet nu, repetition för matte 1b. Genomgångar. Två stycken grejer här. Det står vad det är för typ av referens. En länk till själva referenssidan på en egen referens på den här webbplatsen. Och sen vad det är för något. Matematik 5000, 2b, sida 21. Och här kan jag gå in och redigera listan igen om jag skulle vilja. Jag kan ta bort hela listan också. Att ta bort en lista är inte samma sak som att ta bort resurserna i listan. De finns i sig själva också. Och vi ska se, det här dyker upp också i veckolistan för den här kursen. Ska vi se, jag klickar här på weeklist. Innan så såg vi beskrivningen för det här avsnittet då. Här. Och nu finns det med igen med genomgångarna också. Med de här resurserna tillagda. Ska visa en grej till här då. Går till avsnittet igen. Och lägger till en ny resurslista. Vi ska lägga till uppgifter. Vi ska göra en länk här som vi ska använda. Att heta övningsuppgifter kanske. Jag vill också ha den här i veckosammanfattningen. Skapa en ny resurs för jag tror inte att den finns redan. Och här kommer jag länka till Khan Academy, en trevlig liten webbsida. Där finns massor med bra övningsuppgifter för matte. Så jag tar och kopierar länken här uppe. Här kan man öva på bråkräkning plus och minus med bråkräkning. Så den får heta plus och minus med bråkräkning. Övningsuppgifter. Den här rubriken här är bra att skriva så tydligt som möjligt så att man kan förstå vad den här resursen är. Genom att bara läsa titeln. Typ av resurs. Här finns det då. Bokreferens är det inte. Jag kan ladda upp filer. Det vill jag inte göra nu. Länk till video. Nej. Länk till dokument. Nej. Länk övrig. Ja då. Det vill jag. Då får jag upp någonting annat att fylla i här. En URL. Här klistrar jag in länken jag hade. Och så skriver jag någonting här. Adding and subtracting fractions. Så heter länken, tänker jag. Källan här är Khan Academy. Så. Jag kan igen skriva kommentarer om jag vill det. Jag kan lägga till kurser här. Nationella kurser här. Nöja mig med matematik faktiskt. Jag tänker att det här är användbart för alla mattekurser. Till. Och det här får heta bråkräkning som nyckelord. Jag kan lägga till fler nyckelord om jag vill. Så kan vi jobba med resurser. Och en grej som är fiffigt med de här resurserna är att de blir återanvändningsbara. Du kan använda de här resurserna i andra avsnitt och andra kurser och sådär om du skulle vilja det. Och även andra kan hitta det. Så om du laddar upp ett övningsprov eller något sånt. Eller länkar till en video som någon har gjort. Du har gjort eller någon annan. Så kan andra återanvända de resurserna. Så att du liksom kan hitta det folk har gjort och lagt upp förut. Ja, det var det än så länge. Vi får titta mer på det här i nästa video. Hej då!